Polisen utreder mord efter att två personer hittats döda i en villa i Vallentuna natten mot torsdag. Det var efter att polisen larmat som en försvunnen person vid sextiden på onsdagskvällen som de åkte ut till villan. Väl där finner de en man i 60-årsåldern och hans sambo döda inne i huset. Enligt en källa till Aftonbladet tyder mycket på att det rör sig om ett rånmord. Enligt källan ska minst en av personerna ha skjutits till döds och vapen ska ha hittats i huset. Mannen i 60-årsåldern ska enligt dokument som Expressen tagit del av nyligen ha sålt delar av en släktgård för totalt 14 miljoner kronor. Mannen ska också ha bedrivit en enskild firma. Enligt en granne som Expressen pratat med ska det ha varit oroligt i området den senaste tiden med bilar som kört förbi. Paret beskrivs som närstående och grannar som vänliga och snälla. Jag har pratat bland annat med en person med väldigt nära band till de som dött här inne och som beskriver de här personerna som två fantastiska människor, helt underbara personer och som var djurvänner och väldigt vänligt inställd till alla. Även pratat med en granne som också beskriver här som vänliga människor och som var bra grannar som aldrig gjorde något märkligt överhuvudtaget. Ingen person har hittills gripits, men enligt Aftonbladet ska gärningspersonen ha flytt platsen i bil efter det misstänkta mordet. En bil som enligt tidningen nu är efterlyst.